2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, saker! Ja! Force. Det var så... Det är saker! Det är rymmer som bättre så säger det fast. Så. Jag får inte det. Battle? Ja, liksom Ja, Battle Soccer är spel under spel. Det är bra. Ja, saker här med. Ben och kvätt. Nej, här ska vi. Hur ser kom in VB? What's up, baby? Intimidate. Ja, okej. Oh, battle. Cool. Det är bra så. Det är som en brutal ting. Här. Nej, men. Nej! Nej, Formel 1 då, shit! No! We're out of your main! Oh, fuck you! Fuck det. Hur ser det playa Jerry till det spelet? Det playa det som inte styr oss inte. Aj, fuck you. Kan det? Det måste... Ja, det är shit alltså. Så står här uppe i hjörnet till det. Trusyne. Kastar du till vänster. Per upp. Eller så tog du paus i bredden. Jag måste trycka pausa alltså. Hvor är du så i pausen? Hur trycker pausa? Eller plus. Här? Yes. Jag missade mitt ting. Då har vi aktie. Sådana gör det. Oh, fuck. Det är här. Fuck. Ja, rakt i ögonen! Ja. Aj! Vad lagt du med det? Vad pratar vi om det? Är det team just nu? Nej! Simon, Martin. Jag måste bli aktivt tårt till någon här. Ah! Jag ska shota det där. Nej, då är det. Bekvämt. Jag kan starta kvar eller vad? Ja, ja. Ja, kvar är professionell där. Ja, jag kan bara liksom messa runt. Är det skönt? Vad fick jag där? Nej, okej. Fuck. Ja, Andreas. Nej, jag spör sig. Ja, det är det. Det är så. I don't understand this shit. Hur ser det kan heta? Spell jag inte Hon visste att du träffade på ett väldigt gott. Inte det? Ain't big enough for two of us. Det är det battle spel. Det är bara en vanlig band när man tar mode med. Jag är inte klar nu. Super vinner! Oh fuck! Oh fuck! Oh man! Oh fuck! Jag spörsar det! Jag spörsar det! Jag spörsar det! Fuck är det vänner? Where you at? Det är det. Come on. Okay, come back. Nej, gå blank. Ja. Gå ahead. Oj! Jag vann det! Got you! Skit. Fuck är det inte för vi går runt och skjut? Hur kan du rädda honom? Jag regnar men liksom det framför att han blir liksom. Ja, det blev vi kommer på. Det finns jag vi men kan inte fungera. Så va? Ja, jag kan. Vad ätast? Ja, okej, det är väl lycka. Vi har alla varit lyckatast. Ja. Equal last place. En god. Kan du? Play. Ja. Vad ordentligt. Jag tänker det. Det spelar någon roll då. Ja, fuck spärren. Ja, hörru jag bland det. Fuck. Så han har akkurat. Jag backar kurvan. Vad borde du? Jävlar. Det är ju så gott. Jag vet att ett notch är ett varje som spelar
där uppe där. Hej, hej, hej! Utan Det är miserable! Det är sant det! Det är sant! Reload. Vet det här! Ja. Så, I'm on my way. No! I'm on my way. Hej då, Drutjaj. Men, Snita kvar runt om. Oj, pumpa! Fuck yes, Burn! Hatar. Jag har inte shit roll om där. det är något som riktigt backar med vägen. Jag vet inte hur långt man kan inte. You, Jag är inte lite buss. oh. Okay, that's it. Jag fick väl fisk la kassa. Fisk la fisk. Hurry! Word! Fett! Uh-oh. Esper after the bullshit. Ska vi helt så gott ting? That's not me. Oh, hey, Andreas is on it. Ja. Get back here. Oh shit! Fucking strafa ja! Shit. Vad är Whoa! det? Jag släpar såna klickor. Wow. För inte att jag startar det lite för att visa. Fast strafa, right? Släpar så bara han ska ibland. Ja. Whoa. Packa jackan upp. Yeah. Sada ja! Vad är det tur is det? Still. Jousting time! No! Ich will den Nerven, ich får Andreas fötta på mig. Nej! Enter! Coming! Fuck är det? Jag finner åka Du dick tog en patch där kanske. Okay, quiet. Bam! Spel socker. Jag Jag kan vinner inte Esper. Trap också 5 minuter Det är såhär. Jag kom liksom bort där. Spel så gör så att de där. Right, kosse... Okej, jag vill starta. Sluta ropa. Det har gått Evan det är att Boo! Jag kände bara allt. Det kände mina äckliga själv. Och så kände ena. Och så kände jag hit till syster. Och de Wow! tvingar hon blev rätt och sånt. Så jag har missat ting, jag har missat ting. Oh shit! Oh my god! Nej, wow! Okej, det är lite gasgas. Ja. Hey, Oh. what the fuck är det? Du vet det så bom. Hej till. Oh! Du vet det så bom. Ja. Akkurat det. Andreas, fuck. Jag tror bara. Fick clear det där. Nej, förväck det! Nej, nej! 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 Hur är det alltid liksom haft ära samma dag med båda? Fuck är det? Yes! Fuck är sniper det bra? Åh, gott att käka. Rack det där? Nej! Men rakt det då. Cool. Värst när vi där, Andreas? Jo. Jo. Vad fuck var jag? Vad slår man den jätter? I'm out. I am coming for you! Oh, go away. Kom on, jag får på det. Nej! Det är inte ojtje. På farga. Ja! Men... Det är ju det. Det är därför jag har så jävla och du ser att jag kan slå mig.
Spel, jag finner onkan. Jag finner fucking onkan. Jag bara kan omväg för jag ställer åt det. Det är stackars. Skriva med fucking arm i din fucking fön. Not creepy. Vad är det? Wow! Nej! Oh fuck, vad är det? Jag strejfar runt där. Ah fuck, jag skiter också inte där! Ja, Levi, kan du sortera? Hälsa. Du har skrivit bara tack, allt är på. Var ska jag? Ja, Oh my god, Al-Qaida. Al-Qaida. Det är det ja. det är bara lucho. Det är sådana va? Det är hans. Ja, du får ju känna det. Onde ne bate mais. Onde jag kan inte finna det. Spela saker. Okej. Ja, du hör det. Ja, men titta som 100 meter väck från mig. Shit. Ja, för det är verkligen jag kan vara ett ont så att jag nördar någon. No, jag får consistently 1+9 kvar runt. Yay!